Matchen är slut. AIK är cupmästare. Grattis Baxter, grattis ni andra. Synd att det inte blev 3-3 eller något sånt där istället, utan 0-0. Men det räckte ju som sagt var för att AIK ska ta dubbeln i svensk fotboll, vinna både allsvenskan och svenska cupen. Det är ett bra lag. Ja, det är ett bra lag. Det är väldigt starkt gjort. Matchen här hade nog behövt ett IFK Göteborg-mål relativt tidigt skede för att det skulle bli en riktig fest. Men det var de ju nästan aldrig i närheten av Göteborg. De hade väl några halvchanser men inga riktigt heta chanser. Mattias Asper håller nollan och Baxter är guld och cupmästare. Ja, och Stuart, ni gör precis det ni ska idag. Ja, vi har blivit anklagade tidigare för vår för defensiv, men att vår defensiv klokt ibland. Speciellt nu när vi måste lära oss att spela hemma borta. Det är kanske ingen nackdel. Men det kändes inte för dig som att ni skulle åka ner och spela 0-0 mot Göteborg? Nej, nej. Jag tror det var inte förrän kanske 20-25 in på andra halvlek att vi tänkte nej, vi tätter till den här nu. Och jag är faktiskt lite besviken på att vi inte utnyttjade de vändningen vi får när vi går ner i kontringsläge. Men man kan inte ha allt i livet. Ytterligare en titel för dig, Stuart. Beskriv dina känslor just nu. Ja, efter de senaste dagarna, jag är bara nöjd att vi har vunnit en cup och det kommer att skrivas som en cup. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, det är ju kul som sagt var att det kanske kommer att skrivas som fotboll efter den här matchen snarare än om de här supportrarna. Den här sändningen presenteras i samarbete med Aftonbladet. AIK cupmästare alltså, och cupen ska förstås delas ut här och nu på Ullevi i Göteborg inför nästan 14 000 åskådare, men de flesta göteborgare, Göteborgssupportrarna, är inte så där jätteintresserade av den prisutdelningen förstås, så att den 6-7 000 har väl försvunnit härifrån redan. Slutsignalen utlöste en viss glädje naturligtvis på AIKs bänk. Ja, som vi sa innan, även om de var seriemästare och ska ut i Champions League-kval, va, så vill man naturligtvis vinna också den här titeln. Att ta dubbeln, så att säga, det är ju inte så vanligt i Sverige i alla fall. Och det tyder på en stor styrka hos AIK. Ja, han har organiserat det här laget bra, Stuart Baxter, och är värd alla framgångar. Och nu önskar vi honom lycka till. Inte minst i Champions League-kvalet då naturligtvis, för det är som sagt var ett extra lyft om det går bra för ett svenskt lag i de där kupperna. Och kan Norge och Danmark och Finland, så ska vi kunna få med ett lag också, eftersom man utökar Champions League-spelet år från år. Ja, det tycker jag absolut. Ja, det skulle vara hemskt skoj för svensk fotboll om AIK nu lyckas att ta sig till slutomgången här i Champions League, för att som sagt, det höjer fotbollstemperaturen betydligt under hösten och nästa vår. Och förutsättningarna finns, för det finns kapacitet hos det här laget, inte bara defensivt. Nej då, det gör det. De visade prov på fantasirik anfallsfotboll idag också och har en del intressanta spelare som kan göra det lite på egen hand också. Och när Borsan Novakovic kommer tillbaka så blir det ännu bättre, för han har inlett säsongen storartat. Vi såg Bengt Madsen där dela ut andra priset så att säga till IFK Göteborgs besvikna spelare. Malmös och serieföreningens Bengt Madsen. Ja, Bengt Madsen är nu vice förbundsordförande i fotbollsförbundet, och det är väl i den egenskapen han är här som prisutdelare. Just det, för Lars-Åke Lagrell blir kvar uppe på förbundet, eller har han möjligen åkt hem till Småland? Ja, jag vet inte var Lars-Åke befinner sig idag. Möjligt att han är utomlands, han har ofta en del utlandsuppdrag också. Just det. Hoppas nu bara att efterspelet till den här kuppen blir lugnt och sansat. Vi kan ju inte mer än hoppas på det. Bengt Madsen, vice ordförande i Svenska fotbollförbundet, väntar alltså på att dela ut den här bucklan till lagkaptenen Christer Nordin. Ytterligare en AIK-seger alltså. Och det är det AIK-klacken som får jubla där borta i kurvan. Och även om, som vi har sagt, statusen på svenska cupen kanske inte går att jämföra med utomlands, så är det ändå en speciell känsla av att kunna lyfta cupbucklan så här. Som ett bevis på att man har varit det bästa cuplaget i Sverige.
Lämna. Christer, hur känns det här? Ja, det känns underbart. Det är fjärde guldet för mig. Det var på ett enda mål som Patrik Englund står in. Ja, det är små tillfälligheter. Men jag tycker att vi var det bästa laget trots allt. Men här krävs att man åker ner till Göteborg och kämpar och sliter för att få med sig en pinne. Ja, Göteborg, det är ett mycket bra lag. Så att, det var en väldigt tuff match, men vi stod pall för det här. Hur är en sån här titel jämfört med SM-guld? SM-guld smäller väl lite högre, men vi har satsat på kuppen och vi nådde ända fram. Det var jätteskönt. Grattis. Tack så mycket. Ola, från het luften länge. Ja, 7 månader närmare bestämt. Det var mot Torbjörn Arvidsson i Halmstad, om jag inte minns fel, rätta mig, om jag har fel. Nej, du har helt rätt. Stämmer bra i 4 oktober och liknande. Hur kändes det att springa in här idag? Ja, lite nervöst, men det berodde nog mer på att man sitter och väntar på inhoppet. Så det kändes bra och framförallt kul att få vara med igen. Och pang i bygget, det blev ett cupguld på några minuter här också. Ja, jag tyckte jag drog mitt strå till stacken ganska bra, men jag måste berömma grabbarna. Det var bra strångt kämpat av dem. Vad är den stora anledningen till att ni tar hem guldet? Vi är ett genomgående bättre lag just nu. Vi har en bra form och en bra trend i AIK just nu. Så vi är starka och svåra att möta. Men det gäller att hålla i formen också och få det att fortsätta. Hur är din form? Är du på gång? Ja, den är på uppåtgående. Jag måste som sagt spela mycket matcher, det är det det hänger på, och få komma igång i livet igen. Lycka till, Ola. Ja, tack. Grattis. Tack. Och så har vi en Patrik också. Ja. Hur är läget? Perfekt. Ja, det känns jätteskönt faktiskt. Jag tycker att, spelmässigt så kontrollerar vi mest hela matchen, tycker jag. Det var väl ingen höjdare säkert för publiken, men vi var ju här för att vinna cuptiteln och det gjorde vi. Speciellt för dig också, du gör det enda målet. Berätta gärna om det. Ja, just det, det var ju då på Råsunda. Och långt inkast, ska nicktoucha. Det blir ingen bra nicktouch utan den går upp i luften ner mot kortlinjen, jag sträcker och skjuter på volley in i en snorvinkel. Lite tursamt, men målet den gick in så att. Hur känns det just nu? Slår det här högt i dina ögon? Ja, perfekt, det är skitbra. Jag menar, det enda man spelar för, det är titlarna. Men sen om man vinner en match hit och dit, och förlorar gör man också bra, men just att vinna titlar, det är perfekt. Känns det som ni är Sveriges starkaste lag just nu? Ja, kuppmässigt så är det i alla fall. Grattis Patrik. Tack för det. Diplomatiskt svarat av Patrik Englund, som alltså är den stora matchvinnare. Och han var en av planens bästa spelare idag igen. Ja, mycket duktig, och han har varit duktig i flera år sedan han kom hem till AIK, får vi säga. Han har varit nära en landslagsplats även i ditt landslag. Ja, absolut. Konkurrensen där har ju varit ganska tuff. För vi har haft och har fortfarande ett väldigt bra mittbackspar. Men Patrik Englund är allsvenskans kanske dominerande mittback. Ja. Spelmässigt också mycket bra. Han är inte bara en brutsäker och nicksäker spelare, utan också passningssäker. Och som du säger, farlig i situationer framåt. Ja, sen lugn och inger trygghet för omgivningen också. Det tror jag betyder väldigt mycket. Cuphjälte nummer 1 alltså, Patrik Englund. Hyllar mästarna, gör även Olle i publiken, och det ska de ha en honör för. Men mest jublas det förstås nere i AIKs kurva här nere. Sport på Kanal Plus blir det ju mer av, inte minst allsvensk fotboll.